I september 2020 blev vi chockade och upprörda över att se över 20 poliser i uniform, över 7 polisfordon och en grupp på över 5 beväpnade tjänstemän från en insatsstyrka i full stridutrustning slå till mot vårt säte i Sverige. Familjer med barn var närvarande på fastigheten den dagen och de var skräckslagna och traumatiserade av det de såg. Poliserna tillät inte någon medlem av församlingen att lämna området. Därför kunde föräldrarna inte hämta sina barn från skolan i tid. Barn under 8 års ålder lämnades utan tillsyn på skolan i flera timmar och hade ingen möjlighet att ta sig hem. De informerade oss aldrig om anledningen till razzian och de lämnade plötsligt fastigheten utan att arrestera någon, utan att intervjua någon eller utan att ens utfärda böter till någon. Detta är handlingar vi förväntar oss ske i Algeriet, Egypten, Irak eller Iran. Men absolut inte i ett land som Sverige, som är medlem i Europeiska unionen och som hävdar att stå för tolerans, frihet och inkludering. Enligt Sveriges egna lagar måste polisen ange en anledning till varför de genomför en razzia och de får inte slå till utan anledning. Konstapel Lundbäck hävdar att polisen efter att ha kommit till platsen med en beväpnad insatsstyrka drog sig tillbaka eftersom de bedömde att situationen kunde bli våldsam. Detta är en lögn. Och som ni kommer att se dokumenterades hela händelsen på kamera då medlemmar i församlingen samt en journalist som arbetade för Ruptly vid den tiden filmade allt. Anledningen till att de skamset drog sig tillbaka från fastigheten var att de inte fann någon brottslig verksamhet. Inga droger hittades under razzian. Inga vapen hittades under razzian. Inga olagliga invandrare hittades under razzian. Det fanns inget att anklaga oss för. Detta är anledningen till att de skamset gick iväg med svansen mellan benen. Och inte för att de bedömde att vi skulle vara våldsamma. Vi hade över 50 barn på plats vid den tiden. Om vi var våldsamma, varför lämnade de då barnen i en våldsam atmosfär? Om vi var brottslingar, varför lät de oss fortsätta vår brottsliga verksamhet? Om vi var våldsamma, varför lät de oss vara kvar i närområdet under de kommande 18 månaderna?